Alltså det sitter någon idiot på min veranda, spelar banjo. Alltså jag måste ta med mig all mat jag har, jag blir så förbannad. Jag måste ta med mig all mat jag har. Ska jag gå ut och säga åt den där jäken på stubben att nej, nu, skit gubbe, sluta bra, nu har du mutat dig själv. Nu låter du inte ens när du spelar banjo. Jättebra. Okej, det här är Farm Life, en karta som är gratis nu under, jag vet inte hur lång tid, kanske någon vecka eller två kvar. Så gå in på Bedrock Edition, skaffa Farm Life, det är karta som är gratis. Jag har inte provat den här innan, men den såg väldigt häftig ut. Och som vi ser här så är det liksom massa custom-modeller. Så det är lite vove. Är det lite vove? Ja, det är det. Nu tittar Doris på mig, hon ligger i knät och tittar upp på mig när jag pratar som att jag pratar till henne. Det här var ju jättekul. Kan man baja på bajamajan? Kan jag baja här? Nej, jag kan inte baja på den här. Okej. Okay. Så det här är alltså Farm Life. Och vi får väl gå hit då. Till den här. Jag vet inte vad det kan vara. Okej. Okay. Ah, sure. Okej, okay, vi tar traktorn här då. Och så strafar vi med traktorn så man kan göra med alla andra grejer. Så backar vi in i den här. Gissningsvis. Så ja! Och nu kan vi skörda. Nu kan vi skörda grejer. Vi åker ut här på åken. Kanske finns en bok här i eller någonting. Så det står hur man gör. Broccoli, strawberry, oat och lettuce seeds. Okej? Okay? Men den här är, det är ju en vanlig plog. Så med den här så sidar man ju inte skiten. Men vi kan åka och ploga kanske. Går det? Åh, jag kan ta bort gräs med den här. Det är asbra. Den är jättehög. Alltså det låter jättehögt. Men det får... Är det ett flygplan jag ser? Det här var ju för roligt. Okej. Okay. Nu blir det lite musik också. Det här är alltså ett flygplan. Wow! Okej! Okay. Är det sån här som man... Oh my god! Oh my god, dörren öppnades! Oh shit! Jag flyger! Det var precis det jag hade förväntat mig egentligen, men... Jag flyger. Man håller in space för att åka uppåt. Och sen släpper man där för att åka neråt bara. Och hur... Nu klickar jag. Jag tänkte hur man... Alltså det är ett inventory här också. Jag tänkte hur man fick igång så den sprutade en sån där grej. Man kanske... Ja, man kanske ska ha det inventoryt då. Okej, vi landar här igen. Det blir nog bra. Vi kan landa typ här landar vi. Men det här är ju som en liten helikopter också. För man kan ju stå stilla och åka uppåt. Så det är asbra. Vi hoppar ur den här. Så skitbra. Och så tittar vi på resten av farmen. Den här bilen kan ju vara bra också. Om man vill ta sig från snabbt till A till B. Kan man köra den här? I want to drive the scooter. Oh, jag har ingen aning vad jag håller på med. Men det här ser ut som en sån här som man sår med. Så om vi tar den där traktorn och så... Så coolt med dörrarna! Och så kopplar vi ur den där. Och åker med den istället. Det borde vara som Farming Simulator det här. Kan du backa in den här? Backa din jäkel. Så, titta. Det här borde ju vara någonting nu då. Som putta jag bort skottkärran tror jag. Kan jag putta bort den här också? Putt. Nej, okej, den snurrar i alla fall. Okej, nu kör vi in här. Alltså jag måste sänka volymen, det är så högt. Så, sänk det på min lilla mixer. Nu kan jag i alla fall tänka klart. Nu vill jag så grejer här. Då tänker jag mig hur jag gör. Jag har plockat upp lite grejer. Men broccoli seeds. Jag vill liksom så. Jag vill sutta in. Jag vet inte hur det funkar. Fast det är någon bok i början kanske som jag behöver ha. Det har spårat skelett i min laggård. Kan ni sluta vara så skelettiga i min laggård? Det här är ju jättekonstigt. Jag tror inte det är meningen att ska här spindlar spåna in. Okej. Okay. Ja, bra. Vi springer till laggården för nu måste jag plocka upp alla mina grejer där. All min choklad låg där. Eller så sover jag först. Det kan vi göra. Vi sover först och sen går vi och hämtar mina grejer. Det där var ju jättekonstigt att det var skelett i laggården. Är det där på riktigt också? Jag har aldrig liksom bott på en bondgård. Jag hade en kompis när jag var liten som bodde. Hans pappa hade en bondgård. Men jag har aldrig bott där själv. Så jag vet inte. Finns det skelett och jättestora spindlar på bondgårdar? Det kanske gör det. Jag har ingen aning för jag bor ju liksom i en stad. Så jag vet ju faktiskt inte. Vi får ju kuta in här. Nu är ju de överlevande här. Eftersom de... Ja, men hörru du.
Jag ska bara plocka upp mina grejer här. Mina pengar låg där till exempel. Men klättra! Hörru du! Klättra upp här då. Så. Nu har vi... Okej. Okay. Åh, corner. Oh, jag vet inte vad jag ska ha allt till här. Det är massa grejer överallt. Vi sticker väl ner då. Jag ska klura ut... Håller jag i bajs förresten? Jag har inte tänkt på det. Mm, gott. Jag åt tydligen bajset. Det är ju jätteschysst. Okej, okay, kom hunden. Nu gittar vi. Vi måste ta lite bajs först här. Så, släpper ut... Släpper ut mig. Men kan du sluta skjuta mig, äckliga skelett? Så, nu är allting bra igen. Jag äter lite mer bajs då. Så, jättebra. Jag lägger mer bajs. Det är min favorit. Vad är det där? Det är ju små syschor. Usch. Ohyra. Det är massa syschor här som har bajs. Är det ni som bajsar? Hörrni. Jätteäckliga syschor. Kom nu hunden, nu går vi. Ja, men jag lägger mer bajs. Jag bara går och äter upp allt. Oh, check this out. Jag tryckte på space. Det brukar man hoppa av grejer med i Minecraft. Men med space så satte man igång den här nu. Så nu kan jag liksom... Nu kan jag göra ett fält här. Och sen kan vi ju faktiskt odla saker. För jag högerklickade med en seed på den där gula maskinen som vi hade. Och då stod det att nu har jag laddat maskinen med old seeds eller vad det var. Så vi tar och trycker upp ett litet fält här. Och sen kan vi ju typ odla, verkar det som. Det här är ju coolt. Så, det får duga det här. Det får, ja, men det är små fläckar. Jag gillar inte det, det är små fläckar. Då måste man använda med via color. Så slipper du fläckar. Så, ska jag hämta lite via color hemma. Hashtag inte sponsrad. Oh, ja, vi hämtar den gula maskinen också. Så det vi gör nu är att vi håller in skift och högerklickar. Då får man bort den där. Vi åker iväg med den här till den här. Kör rätt igenom tror jag. Så. Och så gissar jag på att space sätter igång den här då. Så jag har liksom lagt in oat seeds i den där. Genom att jag högerklickar. Men vi kan också ta det vi har mest av. Vi tar vanliga seeds istället. Kanske bättre. Kan vi göra så? Jag vet inte hur man gör. Vi åker hit i alla fall. Vi provar. Så vi trycker på space. Då tutar jag. Men det här är ju ingen såmaskin. Det här... Jag trodde det var det. För jag hade ju laddat in det i den gula. Tut! Oat seeds, kom igen då. Där! Fast det är för att jag klickar ju, eller? Det kanske funkar. Men kan jag inte bara göra så här då? Nej. Jag kan inte högerklicka med de här. Jag kan sätta ut broccoli. Och sallad. Det är ekologisk sallad. Och strawberry. Fields forever. Hopp, ja, men då får det kötta fjött här då. Men jag tänkte att... Jag ska väl ha någon sån här... besprutningsgrej. Men det är väl den där då. Flygplanet. Ska vi bespruta det här? Vi kan göra det. Vi springer iväg till flygplanet. Och så ser vi ifall vi kan bespruta fältet. Vi åker upp med det som en... helikopter på att säga. Kör nu. Åh! Jäklar vilken fart jag fick. Okej, okay, nu då. Besprutar jag nu. Psh! Jag vet inte vad jag på med. Och man ser ju ingenting inne i planet. Det här är som heter Flight Simulator VR. Så man måste titta så här. Hör du, jag måste bespruta planet. Ha den hästen, därför det kommer att mäta där nere. I see. Därför man kan trycka på space också. Men nu händer. Ja, det är när jag slår på. Okej, jag fattar inte kontrollerna till det här. Men det blir nog bra. Vi kan flyga bort. Det fanns en stad någonstans, sa en gubbe här. Där man kunde köpa grejer. Så vi kan... Där ser det ut att vara någonting, va? Eller en annan gård. Det är typ en silo i alla fall. Oh, det är en ganska stor värld. Så här är min gård. Och här borta är... Här är en stor väg. Och den kommer man upp på där, på den grå vägen där. Okej, jag förstår. Men vi drar bort hit då. Det här var en till gård. Det är ju någon konkurrent. Ska vi krascha ner med planet och spränga hela skiten? Jag kan slänga ut Dandelions här. Kan dumpa en kaffe över den här gården. Här får du en kaffe. Okej, okay, vi landar här. Så, skitbra. Så ska vi se vad som finns här. Här står den snubbe. Vad heter du? Billy Bob? Det skulle vara kul för det hette Billy Bob. Ah, här kan man köpa. Eller man kan sälja bajs och få pengar.
Oh, ull och grejer. Money for chickens. Det här är ju coolt. Okej, okay, jag hade ju $5 på mig, så jag kan köpa någonting ifall jag vill. Jag kan köpa liksom djur. Nej, jag har inte råd med det. Det fattas dollar. Men jag kan sälja grejer som leather och fäder och poop. Kan jag ta poop från din gård? Det borde jag kunna, för alla djur poopar ju. Då borde de ju poopidopa deluxe här. Jag måste äta choklad tydligen. Det är ju jättenyttigt. Man blir glad i alla fall av choklad. Så. Fråga bara Kim. Kan jag äta korn också? Det får vi se sen. Vi kikar runt lite här. Här är ett utedass som jag inte kan använda. Finns det någon som spelar banjo? Jajamän! Steven? Keep calm and play banjo. Ja, det tycker jag. Här är sitter Willy. Han sover. Zzz. Pinewill Farm. Här går det en ko som är helt lös. Ska vi spanka den? Bah! Okej. Okay. Jag tror vi tittar vidare på typ motorvägen kanske. Men det var jättefina träd och där. Jag är jätteimponerad av alla modeller. De har verkligen gjort ett bra jobb. Det är bara... Det är svårt för mig att fatta. Jag som inte har spelat... Ah! Jag har spelat den här kartan förut. Kolla här framme. Här bor någon jäkla knösus, vet du. Någon rik som tjänar miljoner, miljarder på stackars bönder som kämpar hårt varje dag med att flyga flygplan och sådär. Men jag tycker vi landar här i huset. Vi kan landa på balkongen här kanske. Går det? Nice. Och så går vi ut. Hallå där, någon hemma? Men det är du som bor här. Skelett på spindel. Det här ser väldigt rikt ut. Allt gjort av kvarts. Någon som har varit väldigt mycket i nedder och samlat kvarts, tror jag. En dusch. Okej, okay. Så vi har kommit till ett hus. Man kan inte äta... Ah! Va? Ursäkta att jag gjorde ett hål i ditt hus. Ursäkta, men... Ursäkta, jag inte riktigt meningen. Alltså, det är massa mobs överallt. Ska det vara så här? Ska det vara så? Ska det vara så, hörni? Ja, ah, okej, okay, nu dog jag. Fick jag börja hemma nu igen. Ja, ah, då sover vi. Så det här är alltså en farmarkarta där man inte får vara ute på natten. Där vi nu har förlorat alla våra pengar och allting. Och flygplanen står på en rikemans balkong. Det var ju kul. Här ligger det bajs, det kan man sälja. Jag ska samla på allt bajs nu. Duktig du har varit, lilla fåret. Jag är jätteduktig. Ligger det mer här inne? Det är ju det bästa jag har just nu för att kunna få pengar. Lite baj. Hörru. Okej. Okay. Det här är ju kul att de spränger upp hela världen. För att... jag vet inte om det är lite meningen att spåna mobs i det här. Men det är kul att det gör det i alla fall. Det är äckliga syschor. Eller såna här äckliga. Benjamin syscha, de är skitäckliga. Det sista jag vill prova här i alla fall, det är att skörda. För jag ser att jag har en massa majs här. Och jag har ju faktiskt en skördetröska här. Så, eller vad det nu heter. Jag tror det heter skördetröska. Det heter säkert något helt annat. Men ska vi testa ifall det funkar. Är det ett space? Åker den ner. Och då kan vi skörda, eller? Oh, det funkar att skörda. Yeah, boy! Läggs det inventoriet då. Titta! Vad fint! Har jag bananodling också? Det var det värsta. Okej, så space igen. Och så då åker den upp. Ja. Okej, okay, nice! Men här då? Är det här... Är det en annan maskin? Eller är det samma? Det här är ju... Det här vet jag inte vad det kan vara. Det åker ut här i alla fall. Det var märkligt. Fan, jag blir lite sugen på Farming Simulator. Det är ganska mysigt. Men tack för att ni kikar på den här videon i alla fall. Jag har inte kommit någonstans verkligen på det här. Men vill ni testa det så finns det på Bedrock Edition. Helt gratis nu i alla fall. Så det fanns några gårdar som man kan säkert liksom ha varsin gård ifall man kör multiplayer. Så det är bara att tuta fjutt. Kan jag äta något av det här jag har på mig? Banan kan jag inte äta. Nej, okej. Okay. Det är ju frukter, men jag kan inte äta dem. För att jag tycker tydligen inte om frukt, så att jag vill inte äta det. Tack för att ni kikat! Ha det bra allihopa! Ses imorgon! Hej då!